Uppgift 14 eller matte 2a, uppgift 13. Förenkla uttrycket. Det är den som är uttrycket med exponenter, som ni ser här. Vi har exponenter, vi har också exponenter. Ni måste se till att ni måste expandera den först innan ni får, förenkla. Ni får förenkla. Så det ska vi göra. Som jag har skrivit här redan, så jag har det första termen. A plus B upphöjt till, A plus B dividerat med 2 upphöjt till 2 i parentes. I parentes upphöjt till 2. Alla dessa termer. Jag ska göra en gång till. A plus B dividerat med 2 i parentes upphöjt till 2. Jag ska räkna, expandera den genom att skilja dem 2 enligt potenslagen. Det finns som säger så. 2 upphöjt till 2. Nu är vi nästan klart egentligen. Och det här är kvadreringsregel. Den här är kvadreringsregel. A plus B upp, i parentes upphöjt till 2. Som säger så här. A upphöjt till 2 plus 2AB plus B upphöjt till 2. Och det dividerar vi med 4. Allihopa. Nästan lika. A minus B i parentes upphöjt till 2 dividerat med 2 upphöjt till 2 enligt potenslagen, en av potenslagarna. Och så har vi kvadreringsregel också. A upphöjt till 2 minus 2AB. Sen adderar vi med det sista termen då. B upphöjt till 2 dividerat med 4. Och som ni ser nu, vi har samma vi skriver så här. Senare kanske. A plus A upphöjt till 2 plus 2AB plus B upphöjt till 2 dividerat med 4. Det är inklusive minus A upphöjt till 2 minus 2AB plus B upphöjt till 2 dividerat med 4. Som ni ser nu, vår nämnare är 4, de är likadana, så kan man samla ihop dem tillsammans så att det blir 4 allihopa. Så att A upphöjt till 2, adderar vi det med 2AB och sen adderar vi igen med B upphöjt till 2. Men sen vi har negativ före den här termen. Jag ska bara berätta den här, före den här termen, hela den här termen vi har negativ. Så vi måste se till att vi får upp den också. Så negativ multiplicerar med positiv, så negativ A upphöjt till 2. Egentligen det är nästan samma sak så här. Då har den och den. Hela den där i negativ. Så har vi negativ och negativ. Så blir det positiv 2AB. Sen negativ och positiv negativ B upphöjt till 2. Som ni ser nu är att många som försvinner, den och den blir 0 och den blir 0 och sen vi har vi bara 4AB, alltså 2AB adderade med 2AB, det är 4AB, dividerar med 4 och då kommer det fram att det ska vara, det ska vara AB som är svaret då, därför att den där och den där blir 1, så har vi 1AB, men man behöver inte skriva 1.